tusen på mig att göra här, förstår du? Okej, jag får inte säga någonting till mamma där. Den här saken är med, förstår du? Okej? Annars kommer hon bli jättearg och skadad, förstår du? Ta min hand, så ska allt gå bra. Vad fan är du? Det känns jävligt bekant i alla fall. Jag går under många namn, men du kan kalla mig för förbannande. Jag har följt dig länge. Det var bara en tidsfråga innan vi skulle träffas. Ta min hand, ta del av min kunskap. Följ med mig, smärta inte existerar.